Vad var det som gjorde att du ville prova massageförhandlingar? Det var så att jag hade väldigt ont i min nacke och skulderblad. Och kände att jag måste göra någonting åt det. Vad upplevde du första gången? Jag upplevde att det kändes otroligt skönt efteråt. Hela kroppen blev avslappnad och jag kände mig avstressad. Mm. Och dessutom sov väldigt gott på natten. Så jag vaknade som en ny människa på morgonen. Och när vi hade jobbat ihop med några stycken behandlingar, hur kändes det? Ja, jag tycker bara att det förstärkte mina första intryck. Att det här var någonting som jag absolut ville fortsätta med. För att det gjorde gott för kroppen. Vad är det då ändå som har gjort att du har valt att prioritera den här typen behandlingar? Du har trots att varit hos mig över 60 gånger. Vad är det som är så bra med massagebehandlingen? Det gör ju gott för kroppen. Och varför ska man inte må bra? Jag tycker att jag vill absolut inte försaka det här. Tack för det, Inger. Ja, varsågod. Hej. Hej. Så, Edvard. Vad var anledningen till att du valde massagebehandlingar från början? Jag var stel och trött i ryggen, i ländryggen hade jag problem med. Jag fick tips från min fru att du var en duktig massör. Så då tyckte jag att jag var att testa. Mm. Du går inte alldeles regelbundet, men vad är det som får dig att ändå in emellan prioritera behandlingar? Det är ju en... Jag har ju ett ständigt behov av massage egentligen, men det är ju bara när jag faktiskt känner att jag är liksom, när man känner av någon verk eller någonting som man tycker att det är värt, det är någon liten tröskel som jag måste komma över innan jag går till handling. Precis efter man har haft någon eller ett par massagebehandlingar så brukar man känna sig så skön i kroppen. Så då behöver jag inte gå till massage. Men vad är det då för fördelar som du upplever om behandlingarna? Så jag kom ju första gången, då hade jag ont i ländryggen egentligen. Du tog ju någon slags helhetsgrepp på det där. Att det blev att ländryggen sitter ändå ihop med bäcken så du började köra rörlighetstricks och stretcha för mig en massa. Och det jag tycker var häftigast var att av två behandlingar så fick jag en helt ny rörlighet. Att jag från att ha knappt kunnat komma ner till golvet med fingerspetsarna så kunde jag få ner knogarna i golvet. Och det känns jäkligt roligt. Det satt i sen hela... Jag vet att jag tänkte på det typ 1,5-2 år efter de där behandlingarna. Shit, jag är fortfarande så här vig och jag hör ju liksom inget särskilt för att hålla igång det. Eller för att utöka den viljan. Så det tyckte jag var det bästa med behandlingen. Det satt i. Sen var med knogarna ner i backen som jag inte borde kunna göra. Det kändes som en skön grej. Härligt att höra, Edvard. Tack så mycket. Du ska vara hjärtligt välkommen till Hornsbergskliniken.